Sådär, då var jag tillbaka på YouTube igen med ny motorvlogg. Idag tänkte jag bara åka lite och prata lite. För att jag såg i kommentarerna på förra videon att det var det ni ville se lite mer. När jag pratade lite mer, för jag var väldigt tyst i förra videon. Så det ska jag försöka göra lite mer idag. Jag tänkte också försöka, vi är uppe vid gruvan idag igen. Som igår, eller nej inte igår, förra videon. Och jag tänkte att vi ska hoppa på lite ställen, försöka i alla fall. Och kolla lite runt, kolla runt lite. Så vi kan börja med att försöka hoppa där. Jag tänkte visa ett hopp jag försökte med igår. Här försökte jag hoppa igår. Flyga över stenarna, men ja, det gick inte så bra. Jag gav upp för att jag ville inte landa på stenarna och punktera mina däck. Okej, men jag skulle ju prata lite mer, så kameror kan jag prata om, GoPro kan jag prata om, mina inställningar och sånt. Så jag kör på 2,7K, 30 fps, förutom om man vill ha någonting i slow motion, då kör jag i 60. Sen kör jag med så här color på det, flat, och inte något så här GoPro färg. Så här ser det ut utan någon color grading. Och så här ser det ut med. Så det är lite skillnad. Och ska man ha det, då vill man gärna ha flat. Så att man inte har en GoPro-färger att hålla på med. Jag vill kunna åka på baksidan längre upp här. Men det är så stenigt så att det är skådnat. Jag har en GoPro Hero 7, det kanske jag vet inte om jag sa det eller inte. Första åkturen jag åkte med den så var det så här. Så det är inte så nice. Vad kan vi mer gå igenom? Crossen kanske. Den här byggde jag i sommar, nej, vintras. Den här förra hösten så skar den här, nej inte förra hösten. Förra sommaren eller något sånt. Den här skar då. I veven, någon vevlager tror jag. Det har vi, det är bytt, så det är ny vev, ny kolv och nya packhängare och saker. Så det är motorn, det är typ det som har gjort det, tror jag. Och så ventiljustering. Sen har jag helt ny plast, acerbisk plast, som är riktigt fin fortfarande. Dock framskärmen är från den 2009 450. Det är därför den inte ser ut som en vanlig sån här brukar göra. Handtag kör jag med EMI, Lock-on V2 eller vad de heter. Väldigt skönt med Lock-on som man inte behöver ha på limma och saker. Sadelöverdrag är ett Blackbird HRC. Thank you.
mer eller inte gjort på den här. Det är några saker som är målade och sånt. Och den här är blästrad. Denna. De är svart original. Men jag Husqvarna och KTM har en silvrig så här. Rå aluminium. Så jag ville ha det av för att jag tycker det är snyggt. Jag vill så lära mig whips och sånt. Ja, för det här hoppet kanske det är mer en scrub. Landar typ platt. Vad skönt då. Och just det, fjädringen är också genomservad, eller servad. Så att om jag landar platt så gör det inte jätteont. För den är ganska stenhård. Så om jag gör sådär som jag gjorde där så är det okej. Okay. Köpa nya GoPro Hero 8, för den har ju så 100 megabit per sekund läge, så att det blir jättebra kvalitet. Så det blir inte så ut som det är låg bitrate, för YouTube förstör också bitraten jättemycket. Men det får duga för den här videon. Så hörs vi i nästa.